41-53. Aida säger att hennes badkar rymmer cirka 300 liter vatten. Är det rimligt? Motivera. Vi har olika mått för badkar, men den som de har lagt här, eller ja, jag kan tänka att det är mer, här, mer än en meter. Ska vi titta? Jag googlade lite, så kommer det nu. Hur det ser ut. Så har vi... har vi ju 1500 den som är minst. Den som är störst är 1700. Så jag vet inte vilken av dem. Ska vi ta den minsta då? Nej, mitt emellan. 1570, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, mellan dem. 1570 gånger 700. Ska vi se? Mm. Eller 1500 gånger 700 kanske. Vi tar den där. Det är bättre. Så 1700 ser ut så här. 1700 millimeter. Och här är det 700 millimeter. Och jag vet inte hur hög är det. Nej, 1500, inte 1700. Aj, aj, aj. 1500. Hur hög är det? 0,5 eller 0,4. Säger vi 400 millimeter. Så den här blir 1500. I meter är det 1,5 meter. Den här är 0,7, här är 0,4. Så om vi tittar på, där är 15 decimeter. Jag gör det direkt i decimeter, är 7 decimeter. Och där är 4 decimeter. Så volym på den är 15, multiplicerar med 7, multiplicerar med 4 kubik decimeter. Så har vi 15, multiplicerar med 7. Multiplicerar med 4. Så står det 420 kubikdecimeter. Om vi tog den här tredje dimensionen då. Det beror på vad har de. Vad man har för badkar. Ska vi ta den minsta? Ännu mindre. 1400. Ska vi titta. Så är det 14 multiplicerar med 7. Kanske det är för hög den. Om vi tar 0,3 då, 0,3. Nej, 0,3. 3 menade jag. Istället kubikdecimeter. Så är vi 14 multiplicerar med 7 multiplicerar med 3. Så vi har 294. Så vi har 14 multiplicerar med 7 multiplicerar med 3,5 då. Kubikdecimeter. Vad blir det? 14 multiplicerar med 7 multiplicerar med 3,5. Så har vi 343 redan. Så det beror på vad man har. Om man har den här dimensionen så det är okej. Okay. Har man mer än det? Vad säger er bok? Er bok säger så här. 160 ska det vara multiplicerat med 55, inte 7. Ja, det var lite låg. Och 35 då. Så det beror på. Okej. Okay. Om det är en dimension ser ut så här. 0, inte 0. Det här är 3,5. Och här är det, vad säger de, 5,5. Och här är det 16,0. Och det vi pratar om kubikdecimeter, om decimeter. Så 16 multiplicerar med 5,5 multiplicerar med 3,5. Så vi skulle få 308. Så svaret är nej. Nej, jo. Men ja, som sagt, det beror på. Så de har inte gett dimensioner. Jag beror på vilken dimension. Vi har inget badkar hemma så jag kan inte föreställa hur vi hade för länge sedan. Så. Ja.